De flesta av oss har någon gång befunnit sig lite för högt upp i luften för att det ska kännas helt bekvämt. Men vad som från början var en överlevnadsinstinkt har för några blivit ett stort problem. Höjdskräck kan sitta i hela livet. Men höjdskräck är också ett beteende, en inställning. Och sådana kan förändras. Det här är höghöjdsbanan på Kolmården. Jag står här och väntar på två personer som förmodligen inte är så sugna på att komma just hit. Nu är jag på väg upp till Mosebacke i Stockholm. Där brukar jag känna av min höjdskräck. Så jag tänkte jag skulle visa hur jag upplever det när jag går dit. Det här är inte jätteskönt. Här är ett galler och även sån här nät som täcker här uppe. Det är inte så stor risk att jag kan falla. Så känner jag ändå hur fötterna, alltså hela foten krampar sig, så fotsulan. Det känns väldigt obehagligt. Visserligen behöver inte trapporna se ut så här för att jag ska tycka att det är obehagligt. Utan det räcker bara med att de är väldigt höga, gärna svängda, och så att man ser rakt igenom dem. Tycker jag är fruktansvärt obehagligt. Jag tänker inte gå upp för hela den här trappan, men jag kan gå ett par steg i alla fall. Jag tror inte att jag kommer så långt upp. Jag tänker inte gå högre upp än så här. Mitt mål är att försöka bota Gun-Britt och Johannas höjdrädsla så pass att de kan ta sig hela vägen upp hit. Och det känns att vara här uppe även om man inte är höjdrädd, tro mig. Men jag har bara 2 tillfällen på mig att förändra ett beteende som varit ett problem för dem under större delen av deras liv. Och orsaken till att jag vill göra det med just 2 personer och inte bara en är att jag vill vara säker på att jag inte bara har tur, att min metod faktiskt fungerar. Och metoden i sig är att jag egentligen inte gör någonting. Fast det säger jag förstås inte till dem. Genom att utsätta Gun-Britt och Johanna för ett antal påhittade övningar vill jag få dem att tro att de blir botade. Och på så sätt att de själva förändrar sin inställning till höjdrädslan och själva gör sig av med den. Just nu är jag väldigt nervös och lite spänd, men ändå väldigt positivt inställd till det. Jag är ju livrädd för vad som kommer hittas på nu. Att jag kommer bli utsatt för... Jag kommer ju bli utsatt för det jag är mest rädd för. Så det är jättejobbigt. Bra så Gun-Britt, välkommen hit. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Lite nervös måste jag säga. För att få någonting att mäta mot nu bara, så vill jag att du kan väl klättra upp lite på den här stegen och känn på den. Känn hur det känns att klättra upp för den. Och känner du något obehagligt längre så här, så ska du naturligtvis stanna. Men så att vi får, och du får en uppfattning om det bara. Jag kanske börjar känna lite redan nu. Ja, men stanna där då. Vad känner du? Otroligt obehag. Men där är gränsen, eller? Ja, jag måste nog säga det. Jag kan nog ta ett steg till. Nej. Då, jag vill inte plåga dig på något sätt, så kom ner i din egen takt. Alltså, herregud. Jag får ju ångest. Jag skakar hela kroppen och får alltså nästintill dödsångest. Så att det är jättejobbigt. Alltså jag skakar ju hela kroppen så att nu känns som jag ska tappa greppet när som helst. Ta det lugnt bara, du behöver inte... Jag tror att jag stannar här då i så fall. Om 2 veckor så kommer du och jag vara här igen. Och då kommer du utan större problem att klättra dit upp. Till plattformen. Ta mig över på den där plattformen. Ja. Hur känns det idag? Ja, det känns ganska långt ifrån. Jag är lite osäker på att det kommer gå. Om jag skulle bli av med min höjdrädsla så skulle det vara jätteskönt att jag skulle kunna göra vad jag vill, när jag vill, utan att vara orolig för att jag ska uppleva obehag eller vara rädd. Det är dags för Gun-Britts och Johannas första coachingstund. Och jag vill alltså se om jag kan få dem att bli av med höjdrädslan bara genom att jag låtsas behandla dem. Jag kommer in, du kan slå dig ner i soffan här bara.
Jag har sagt till Gun-Britt och Johanna att de kommer gå igenom en undermedveten träning och det är därför inga av övningarna verkar ha med höjd att göra. Så vi sätter igång direkt med en lite underlig rituppgift där jag ber dem att med hjälp av färgpennor rita en teckning som ska komma att representera deras känslor. Mina första tankar när jag kom in till Henrik, det var ju, jag undrar vad han skulle hitta på för någonting. Vad det här skulle kunna betyda för någonting. Jag kan verkligen inte se vad det här hur han ska kunna se resultaten från det jag gjorde nu och sen. Vad det där kommer liksom ge för någonting. Ja. Du klarar det? Ja. Okej. Bra. Så att jag ska prata lite med ditt omedvetna. Så därför så tänker jag nu att du ska få ta plats i fåtöljen igen. Okej. Så du kan lägga där någonstans bara. Min tanke är att det ska räcka med att Gun-Britt och Johanna tror att jag tränar dem för att de omedvetet ska börja förändra sig själva. Frågan är om det räcker för att ändra något så djupt rotat som höjdrädsla. Den är din första hemuppgift, att lyssna på den varje dag. Sen behöver jag också rapporter. Förutom de minst sagt underliga övningarna ger jag även Gun-Britt och Johanna lite hemläxa. De ska bland annat lyssna på en CD som jag påstår att det finns dolda budskap i, vilket det förstås inte finns. Jag ber också att de undermedvetet kommunicerar med mig om sin utveckling genom att då och då rita nya teckningar och lägga dem i olika kuvert. Tankarna snurrar och jag kan inte få fram någon konkret tanke kring det hela, utan jag behöver nog hem och reflektera lite eller inte tänka alls för att smälta alltihopa. Jag är ju väldigt förväntansfull eller väldigt förhoppningsfull ska man säga att jag kanske i slutändan kommer att bli av med min höjdrädsla. Men just nu så känns det väldigt långt ifrån ändå. Det känns inte som att jag genom de här metoderna kommer att nå dit. För att jag förstår inte vad de innebär riktigt. Ja, det känns som att Gun-Britt är mer övertygad just nu. Men Johanna kanske kommer ikapp när hon har fått smälta det hela lite. Nu ska de båda jobba hemma med sina hemuppgifter och sen komma tillbaka för ytterligare en coachingstund. Nu har det gått 10 dagar sedan jag sist träffade Gun-Britt och Johanna. Under tiden har de coachat sig själva genom att bland annat lyssna på en CD som de tror innehåller dolda instruktioner som ska hjälpa dem i deras arbete med sin höjdrädsla. Till en början gjorde den mig väldigt trött de första dagarna jag lyssnade på den. Men sen efterhand så har den varit väldigt stärkande. I början tyckte jag att den var jättejobbig att lyssna på. Jag fick tvinga mig igenom det här timmen varje dag. Men sen efter ett par dagar så har det nästan varit så att man har längtat efter att få sätta på den. Den har haft någon omedveten inverkan på mig så. Hela det här experimentet bygger på att de tror på att det jag gör fungerar. Och nu verkar det som att de börjar bli övertygade. Det jag har tänkt på det är väl att tanken på det här sista momentet när vi ska klättra upp för stegen känns inte lika skrämmande som det gjorde förut. Ja, jag hade ju även bett dem rita teckningar för att kommunicera till mig med sitt undermedvetna. Och nu är det dags för en snabbt improviserad analys. Färgen lila är väldigt speciell. Den kallas för den kungliga färgen och det finns flera anledningar till det. En av dem är att man säger att i lila så möts en balans mellan rött och blått. Väldigt intressant att se utvecklingen och samtidigt känna att det han sa stämde in på hur jag kände vid stunden. Samma sak med gröna, du är väldigt medveten om att du vill nå utveckling. Du har ett fokus på att du ska nå utveckling. Han berättar ju vad alla de här färgerna och figurerna och allting symboliserar och det stämmer verkligen med hur jag känner mig i mig själv. När han väl sa det så reflekterar jag över hur jag kände och det stämde verkligen. Både Gun-Britt och Johanna verkar uppleva att det hänt något med dem under vår träning. Frågan är som sagt bara om det räcker. Till idag så har jag gjort i ordning en liten film. I den så finns det en massa budskap till dig. Förhoppningsvis så kommer du medvetet uppfatta väldigt få av dem.
Jag har varit helt slut efteråt. Jag har varit helt matt i både ögon och huvud. Jag tog väl så sagt vad mitt undermedvetna var väl, arbetade väl på högtryck. Min påhittade undermedvetna träning är över. Om en vecka ska vi tillbaka till höghöjdsbanan där allt började. Målet är att de ska klättra riktigt högt upp. Men för att klara det så måste en äkta förändring ha skett i dem. Efter dagens möte med Henrik så känner jag att viljan är ännu starkare. Jag känner mig mer taggad. Jag är på G. Nu vill jag göra det här. Jag var jättenervös i början när jag fick reda på att vi skulle klättra upp dit. Och livrädd och låg och drömde om det på nätterna och var verkligen jätterädd. Men nu, själva tanken av att klättra upp för den där stegen känns inte så obehaglig längre. Och jag vet inte, alltså det har väl skett på något omedvetet plan. Men det känns inte så skrämmande. Efter 2 veckor av diverse bizarra och i sig helt meningslösa övningar med pusselbyggande, teckningsritande, musiklyssnande och blinkande glasögon så är vi nu tillbaka där vi började, på höghöjdsbanan i Kolmården. Vad som händer nu är helt och hållet upp till Gun-Britt och Johanna. Fast det har det ju å andra sidan varit hela tiden. De sista dagarna inför det som ska hända idag har jag känt en blandad nervositet med jävlar anamma, nu måste jag klara det här. Jag vill att Gun-Britt och Johanna ska kunna ta sig hela vägen upp till första avsatsen här. Och sist de var här så kom de inte ens halvvägs. Kanske börjar känna lite redan nu. Ja, men stanna där då. Alltså jag skakar ju i hela kroppen så att... Hej Gun-Britt. Tjena. Vi har under 2 veckor gjort en massa saker och det har hänt mycket som både du har märkt och jag har märkt. Och nu är det egentligen bara då en sak kvar. Jag kommer inte tvinga dig upp för den här stegen. Men jag förutsätter att du är här för att du tänker klara av det du har framför dig nu. Jag känner mig kanske lite nervös för att jag inte vet riktigt hur jag kommer känna när jag är på väg upp på stegen. Oj. Varannan med händerna och fötterna samtidigt. Nej, seriöst. När jag börjar närma mig 5 meter av första avsatsen så börjar jag känna ett obehag. Och samtidigt som jag kände att jag kan inte fortsätta, eller jag vill inte fortsätta, så vill jag det ändå. Okej, jag kan säga så här. Jag är mindre rädd. Det är jag ju. Det här är ju helt galet. Fast jag vill faktiskt inte gå upp längst upp. Du har redan vunnit. Ja. Du har redan vunnit för länge sedan. Ja. Jag bara skrek ut av glädje. Och bara tittade ner och skrattade och pratade högt och skrek. Och ja, släppte på lite hämningar på något sätt. Jag tycker det känns otroligt storartat. Att jag kan stå här och faktiskt titta spikrakt ner och faktiskt inte känna någon riktig höjdskräck. Kunde jag stå på 5 meter och titta rakt ner och vara jättelycklig och känna mig glad och inte känna någon typ av obehag så var jag jävligt nöjd med det. Hej! Hej! Det var jätteroligt. Förut har det, så fort jag har tänkt på den här avslutningen som vi ska göra nu, så har det känts jätteobehagligt. Men nu känns det känns lite nervöst, men det känns ändå, jag ser fram emot det. Hej! Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Roligt att du är tillbaka. Hur har det varit sen vi sågs sist för några dagar sedan? Det har varit bra. Du sa att jag skulle försöka koppla bort allting och jag tror jag har lyckats. Vi är i princip klara. Vi har bara en sak kvar att göra. Det ska bara bli spännande. Se hur långt jag kommer.
jag hoppas jag ska nå ända upp. Jag bara körde på. Och sen när jag hade kommit upp till hälften så bara kändes det fånigt att stå och titta ner och tänka att jag inte hade ens kommit dit förra gången. Okay. Hur känns det där? Bra! Det känns bra? Ja. Ingen fara alls. Du har redan vunnit. Du är uppe vid 5 meter nu. Ja. Du får stanna där och kliva av om du vill. Jag hade ju kunnat stanna, men det fanns inte då för att jag tyckte det var så... Jag ville verkligen fortsätta. Jag fortsätter en bit. Då tycker jag du gör det. Herregud! Grejer du det? Jag kan inte komma längre. Där är stopp. Ja. Du är nu 10 meter upp i luften. Det är fantastiskt, Johanna. Hur känns det? Det känns jättebra. Det är lite obehagligt att titta ner, men... Då var det lite obehagligt när jag stod och tittade ner och insåg hur högt det verkligen var, men det försvann ganska snabbt. Även fast jag kanske trodde att jag skulle nå ända upp så förväntade jag mig att jag skulle känna något. Alltså att det skulle vara lite obehagligt och att jag kanske skulle ta det lite försiktigt upp, men det var som borta. Då har jag en liten sak att bekänna nämligen för er. Det är så att alla de förändringarna som ni har gjort, som är väldigt stora förändringar, det har vi konstaterat, har ni gjort på helt egen hand. Allt som jag har gjort med er har varit fullkomlig bullshit. De här skivorna ni fick lyssna på och tvingade igenom och lyssna på Grieg en hel vecka, det var bara en skiva med musik. Filmen ni fick titta på var bara en film. När ni satt och när det blinkade och jag pratade med er, om ni hörde mig prata så var det för att jag läste högt ur Alice i Underlandet. Men vad jag hoppades var att kunna övertyga er så mycket om att vi aktivt tränade någonting ihop. Så att ni helt enkelt skulle tillåta er själva att skapa den här förändringen i er. Först att komma upp på 5 meter, sen att komma ner och få höra att Henrik har bara hittat på massa struntsaker i 2 veckor och att det är på något annat sätt jag själv som har styrt mig upp för de där stegen. Jag tycker att det är häftigt. Alltså jag är väldigt stolt över mig själv. Jag är ännu mer stolt nu när jag vet att jag har gjort det i stort sett helt själv. Med lite hjälp av Henrik då. Men att det ändå varit på de här skivorna och allting. Det har inte varit, jag har ju trott att det är det som har ändrat mitt tankesätt. Men det har egentligen bara varit upp till mig själv hela tiden. Det är så roligt att du kom hela vägen upp också. Ja, jag vet. Det är det att hon blir mer lurad än mig. Det känns jättebra. Gun-Britt och Johanna har varit rädda för höjder i hela sina vuxna liv. Men det enda som behövdes för att bryta det mönstret var att de vågade se sig själva i ett nytt ljus. Och det fina är att den här möjligheten till förändring, den har vi alla. Du med. Nej, man kan gott konstatera att det känns otroligt mycket bättre att stå här. Och lite av det där som jag pratade om, att jag vill gärna kunna uppleva utsikten när jag kommer och inte fokusera mig på att jag är högt uppe. Och det känner jag en stor skillnad. Jag ska se om jag kan ta mig upp för helt och hållet den här gången. Alltså man har ju lite respekt när man står så här högt uppe. Men jag kom ju upp i alla fall och det gjorde jag inte innan. Så det känns faktiskt väldigt, väldigt bra.